Tjena, välkommen till Love It Class, den svenska kanalen. Ska vi fira 9 år tillsammans med Nepomucken, brovaren Nepomucken från Polen. Birthday edition, birthday cake, mango, passion fruit, imperial, pastry sour, 6%. It's been 9 years since we brewed our first beer on February, 2015. Fruity sour is perfect for celebrating special occasions, just like our 9th birthday. This is why it's not our choice. The beer is filled with mango, passion, fruit, vanilla, just like fruity cheesecake. Thanks for being with us. Så är det. Beställt en specialgrupp. Ingen aning om vad jag betalar för. Jag köpte 2, så det var nog inte dyrt. 50-60 spänn kanske. 70, jag vet inte, jag killgissar bara nu. Nepomucken brukar ju kunna göra riktigt bra shit. Kan vi få en 5 idag då? Ja, får lite sämre förväntningar hela tiden här. Åh jävlar, gult och vilket monumentalt skum. Snyggt. Skitporrig. Wow. Fucking mangopuré, så är det. Åh jävlar, vilken otrolig tjosmisk mangodoft. Och då är jag ändå knivig. Ja, vi testar. Ja, grattis då, Nepomucken. Mango. Men vi sa något mer också. Det var passion fruit. Ska inte, det blir en bra ton av passionsfrukt, men den försvinner ju per se. Kanske den som gör att det blir lite syrligt, absolut. Den här pastry smakar som Proviva. Proviva mango typ. En riktig jävla tjosmisk smoothie. Antalsnittet 4-15, drygt 1000 ratings. Men om man vill fira en jubileum och så, då måste det vara lite bättre. Den är inte dålig, den är jättegod. Jag kommer hamna på en 4 i kär. Snittet var 4-15. Ja, men jag kanske hamnar där någonstans. Alltså man vill fira och göra en grej. Alltså det måste vara, då måste det vara en, då vill man ha en världsklassmärka, och så är det inte. Den är bra allt hemma och man får vad som utlovas. Okej, pris. 4,15. 4,15. Är det 4,15? Nej, men vet ni, jag kör en 4 bara. Så alltså, det är bra, men inte några höjder. Ja, 9 years of Nepomucken Brewing birthday cake. En 4. Tja. Thank you.